Jag är ledsen att behöva dämpa entusiasmen. Men nu ska vi predika evangelium. Tack så väldigt mycket Niklas, Sören för inbjudan att predika här idag. Tack för all vänlighet och vänskap och uppmuntran och annat som ni levererar under alla dagar. Jag tycker personligen att jag är en rätt modig människa. Men om man är föreståndare för pingst och man är i en pingstförsamling på pingstdagen, så vågar inte ens jag läsa något annat än texten från apostlärningarna. Så det ska vi göra. Om den första pingstdagen är själva födelsedagen för den kristna kyrkan, när allt detta började, allt detta fantastiska, som gör att man i samhällen och städer och byar reser upp kyrkor och kapell. Där det händer hemma i länder som är förtryckta, där man knäpper händerna tillsammans. Ber en bön, läser Bibeln. Där människor kan få uppleva syndernas förlåtelse. Där man kan bli av med sin börda. Där allt detta kan hända. Det hade sin själva födelse på pingstdagen. Och vi ska läsa det. Jag fick ju ett sms från Philadelphia. Jag får det varje vecka som trogen medlem i den här församlingen. Jag missar en och annan gudstjänst, men jag får ett sms varje vecka. Och den här veckan så fick jag ett sms att Pelle Hörnmark skulle predika i hög form, stod det. Så jag tänkte att det ska bli väldigt intressant att se hur det går till. Så det här är ett sånt ögonblick som är väldigt spännande. Men nu och då tror man ju att man är i hög form. För ett antal söndagar sen så var jag predikade på ett ställe och min kära hustru Tina var med mig och jag kände verkligen att nu är jag i hög form. Till och med så att jag tyckte att Tina fick nästan en tår i ögat och var blank i ögonen. Så jag sa det efteråt, den här söndagen sa jag, då fick till och med du någonting ifrån min predikan. Ja, sa Tina, men framförallt så håller jag på att bli förkyld, sa hon. Så att om någon är blank i ögonen så ska jag inte dra för långtgående slutsatser av det. Men vi ska läsa från Apostlagärningarnas andra kapitel, ett antal verser tillsammans, och vi läser i Jesu namn. När pingstdagen kom var de alla församlade. Då hördes plötsligt från himmelen ett dån som av en stormvind och det fyllde hela huset där de satt. De såg hur tungor som av eld fördelade sig och stannade på var och en av dem. Alla fylldes av helig ande och började tala andra tungomål med de ord som anden ingav dem. I Jerusalem bodde fromma judar från alla länder under himmelen. När dånet gör samlades hela skaran och förvirringen den blev stor. När var och en hörde just sitt språk talas. Utom sig av förvåning sa de, men är de inte galileer allesammans, dessa som talar? Hur kan då var och en av höra sitt eget modersmål talas? Vi är parter, meder, elamiter, vi kommer från Mesopotamien, Judeen, Kappadokien, från Pontus, från Asien, från Frygien och Pamfylien, från Egypten och trakten kring Kyrene i Libyen. Vi har kommit hit ända från Rom, både judar och proselyter. Vi är kretenser och araber, ändå hör vi dem tala på vårt eget språk om Guds stora gärningar. I sin stora häpnad visste ingen vad han skulle tro och de frågade varandra, vad betyder detta? Medan andra gjorde sig lustiga och sa, de har druckit sig fulla på halvjäst vin. Då steg Petrus fram med de 11 andra och tog till orda och talade till dem. Judar, ja alla ni som bor i Jerusalem, detta ska ni veta, lyssna till mina ord. Det är inte som ni tror att de här männen är berusade, det är bara morgon. Nej, detta är vad som har sagts genom profeten Joel. Det ska ske de sista dagarna, säger Gud, att jag utgjuter min ande över alla människor. Era söner och döttrar ska profetera, era unga män ska se syner, era gamla män ska ha drömmar. Ja, över mina tjänar och tjänarinnor ska jag i de dagarna utgjuta min ande och de ska profetera. Jag ska låta sällsamma ting visa sig uppe på himmelen och tecken på jorden, blod, mörker och månen i blod innan Herrens dag kommer, den stora och strålande. Men var och en som åkallar Herrens namn ska bli räddad. Här relaterar Petrus till löftena i Gamla testamentet. Och du som kanske inte går så där väldigt ofta i kyrkan, som följer med oss här idag och är med. Så Gamla testamentet var ju den tiden och gamla förbundet som var tiden innan Jesus kom till jorden och innan Nya testamentet skrevs och böckerna som finns där.
Och då åberopar nu Petrus på pingstdagen de gamla texterna. Och när man läser de gamla texterna i Gamla testamentet, då är det fantastiskt hur den heliga ande utmålas. Det är fascinerande. Jag själv tänker så att jag är glad att jag är en av andens folk. Jag tycker om den heliga ande. Jag tycker om liksom att få erfara och uppleva. Jag tycker om att läsa Bibeln och plötsligt upptäcka någonting som jag inser att jag inte själv hade kunnat komma på riktigt. När man läste Gamla testamentet och man såg löftena, då ser man redan i begynnelsen hur Guds ande svävar över vattnet. Hur Gud är med i själva skapelsen. Och det är någonting mäktigt, det är någonting mystiskt. Det är något liksom att trakta efter när man läser om andens verk i skapelsen. Man fortsätter och läser och man kommer fram till Hesekiel. När han beskriver den heliga ande så fantastiskt. Han säger att det kommer en dag när ni inte längre ska ha stenhjärtan. När ni inte bara ska ha lagen på några stentavlor. Utan det kommer en dag när det ska flytta in i era liv och ni ska få mjuka hjärtan. Han beskriver en ström som går fram ifrån templet. Han beskriver en levande vatten som rinner fram. Och det står att det vattnet rinner fram, där får allt liv. Där börjar fiskarna leva, där växer träden. Det som var sunket och det som inte fungerar innan, det blir plötsligt levande för att denna ström rinner fram. Hesekiel berättar om en dal där det är som döda ben och han säger att när jag var i den och jag såg de döda benen så kom Guds ande in i de döda benen och de blev som kroppar som började leva. Zakaria talar om att den dagen anden kommer, då kommer det inte vara kallt längre, då kommer frosten att försvinna, då kommer det kyliga att vara borta och då kommer en annan dag. En mängd fantastiska bilder på anden och vad anden gör. Och därför är jag så glad att anden är här. Och anden är inte längre bara någonting som målas upp som kommer där framme. Utan anden är verkligen någonting som du och jag kan få del av och leva av i ditt och mitt liv. Här och nu. Att alla de bilderna som Gamla testamentet talar om, alla de bilderna är dina och mina. Och när då Petrus predikar på första pingstdagen så använder han en profetia från Joel. Och Joel beskriver det här som ett vatten. Han beskriver det som ett vårregn som kommer. Han beskriver det att den dagen då kommer någonting nytt över alla de människor som bekänner sig till mig. Den dagen kommer alla att vara med om någonting. Och trots att det är så många fina bilder i Gamla testamentet och trots att Jesus kallar det för hjälparen och det finns en mängd bra, fina bilder på den heliga ande så skulle jag bara vilja ägna ett ögonblick åt ett ord som för mig är kanske det finaste, vackraste, bästa när det kommer till den heliga ande och det är ordet alla. Plötsligt så var det var och en. Plötsligt så fick alla vara med. Plötsligt så skulle kvinnorna vara med. Döttrarna, sönerna, fruarna, männen, de gamla, de unga. Plötsligt så var löftet att alla skulle vara med. Du vet, det finns något fantastiskt i detta. Alla åt var och en. Och när du läser så var de så fascinerade. Det börjar när de är där. Då kommer anden över dem åt var och en. Fick var och en uppleva någonting. Att det kom som tungor av eld över var och en. Lite senare så är de ute, då nöjer de sig inte med att vara inne i det lilla rummet. De går ut på torget och där är alla med. Och så predikar man om alla. Den heliga ande, den är för alla. Och när anden rör sig, då händer någonting som rör alla människor. Och därför finns du inte här idag som inte är inbegripen av detta alla. Utan du har möjlighet och anden är tillgänglig för dig åt var och en. Åt var och en. För alla människor var de än är. Var du än kommer ifrån, vart du än är på väg så ska du veta att ordet alla plötsligt kom in. När Joel profeterade då skulle alla människor, allt kött, alla skulle kunna få del av den helige ande. Alla. Det gäller dig och det gäller mig. Det gäller de människor som vi möter i snabbköpet. Det gäller de människor som du och jag springer på ICA. Det gäller de som besiktigar din bil. Även hur uppjagad du är när de knackar på dina rostiga trösklar. Eller vad du har för någonting när de vrider på dina bromsok och klagar och gnäller. Så ska du veta att det gäller den människan. När du lämnar ungarna på förskolan och du träffar någon förskollärare där som är lite sådär bitsk för att inte du hämtar ungarna i rätt tid igår och föregår och så vidare.
Och allt detta, det är ju ingen av er som kanske är med om det, men det händer nu och då att man kommer för sent dit. Och du vet, alla de människorna, alla du jagar upp dig över på tvn, alla du jagar upp dig över som skriver liksom sina insändare, alla de människorna, alla de har möjlighet att få del av den heliga ande. Och det var det stora när anden kom, var och en, åt alla, hela gänget, vem du än är, var du än kommer ifrån. Och därför älskar jag denna heliga ande. När pingströrelsen började i början på 1900-talet, det var en som hette William Seymour som var med och liksom var väldigt viktig. Du vet, det var en man som inte räknade så mycket. I början på 1900-talet, omkring 1905-1906, det var de största raskravallerna som har varit i USAs historia. De var då förföljelsen, konfrontationerna, de var enorma. I den här tiden så plötsligt så kommer den heliga ande över ett gäng bedjare på Azusa Street. Och William Seymour, han är liksom en färgad man. Han är låghalt och han haltar när han går framåt. Han har varit på bibelskola i Bethel. Och när han sitter på bibelskola så för att han är färgad får han inte sitta in i lokalen. Utan han får sitta utanför på själva liksom verandan. Titta in genom ett fönster och lyssna till evangelium. Men när den heliga ande kommer över honom, då är det som att allt det där rivs ner. Då plötsligt är de svarta och de vita, de färgade. Alla är tillsammans. När anden kom så insåg att det här är vi. Vi är tillsammans. Och man sa att den här, the color line was washed away by Jesus' blood. Det var någonting som kom där som befriade människor. Så att alla fick vara med. Tittar du på bilderna där så kommer du se från början av 1900-talet de här svartvita bilderna. Där ser du en Lucy Farrow. Där ser du en färgad kvinna. Där ser du en välbärgad vit man. Där ser du en ung kille. Där ser du en äldre herre. Där sitter alla tillsammans. För de hade fått tag på detta andens verk. En del av er, ni var med på karismatiska väckelsen på 70-talet. Eller hur? En del av oss, vi har liksom våran Jesus förälskelse från den tiden. När anden kom på ett nytt sätt på 70-talet, då är det som att en massa murar rivs ner. Då började egentligen den här ekumeniken som vi idag glädjer av. Plötsligt när anden kom och rörde vid allt Guds folk på olika sätt, då plötsligt så öppnades olika saker och gränser liksom suddades ut lite grann. Byggnadsställningar som fanns runt samfunden var inte lika viktiga längre. När anden kommer så rör den vid alla människor. Det är som att det andra inte är viktigt. De där gränserna är inte det viktiga. Utan det viktiga det är att den heliga ande kan röra vid varje människa. De som predikade här, det var ju Petrus och de 11 andra står det. Det var lärjungarna. Och du vet, när man läser om när de kallade, som du har ett finger och de är i Bibeln, så kan jag bara hänvisa till ett antal rader i Johannes evangeliets första kapitel. När Jesus är med och kallar de första lärjungarna, de som predikar den här dagen. Och när du läser Johannes evangeliet och ser du att när Jesus kommer där och går fram och ska kalla sina lärjungar, så står det så här exempelvis från 35 versen. Nästa dag stod Johannes där igen med två av sina lärjungar. När Jesus kom gående såg Johannes på honom och sa, där är Guds lam. De båda lärjungarna hörde vad han sa och de följde efter Jesus. Jesus han vände sig om och han såg att de följde honom. Och frågade vad de ville och då svarade de, rabbi, var bor du? De här två var lärjungar Johannes döparen. Johannes döparen har berättat för dem att rätt som det är så kommer Messias. Rätt som det är så kommer Guds lam. Bara vänta så ska ni få se att han kommer. Och när han kommer, jag döper med vatten men han kommer döpa med ande. Och när han kommer, jag är inte ens värdig att knyta hans skor. Jag betyder ingenting jämfört med honom. Och han berättar de här berättelserna och två av hans lärjungar står där. Och så kommer Jesus den där dagen liksom och går förbi där och passerar. Och då är det två av hans lärjungar som börjar följa efter Johannes döparen. Och Jesus han märker att det är ett par som följer efter honom. Och han vänder sig om och tittar på dem och frågar, men vad vill ni egentligen? Och då frågar den här arme Andreas, var bor du? Nej, men jag tänker om man vet att det är Messias och Guds lam som man träffar på, så skulle man kunna ställa något intelligentare fråga. Var bor du? Jag menar, vilken fråga. Det är som du och säger, var kommer du ifrån? Det är inte alla av oss som har den fantastiska förmånen att vårt språk avslöjar oss. Utan ibland behöver man ju fråga, var kommer du ifrån?
Och så var det liksom för Andreas en väldigt naiv fråga. Var bor du, Jesus? Ibland har jag hört alla utläggningar om hur de här lärjungarna blir kallade. Och jag har hört berättelser om liksom att det skulle vara efter att Jesus hade varit i öknen och han hade liksom fått uppleva den heliga ande och han hade fått den här kallelsen, så valde han ut dem noggrant. Du vet, ju mer jag läser evangelierna så bara tycker jag att det verkar som att Jesus, han går en dag, då är det någon som är bakom honom och han vänder sig om, och där är en Andreas som säger: kom och följ mig, bli min lärjunge. Lite senare så står det så här i Johannes evangeliet när han kallar lärjungarna. Då står det så här: nästa dag tänkte Jesus bege sig därifrån till Galileen. Då träffar han Filippus och han sa till honom: följ mig. Det verkar som att när Jesus går där längs vägen, då hittar han en där som blir hans lärjunge. Han hittar en där som blir hans lärjunge. Han hittar en Filippus där, han hittar en Matteus där. Han hittar en Andreas där, han hittar en Petrus där. Och du vet, de ställer konstiga frågor, de ställer naiva frågor. Men för Jesus, vet du. För Jesus var det så här att alla kunde bli hans lärjungar. Alla kunde bli hans lärjungar. Han kunde plocka vem som helst. Det kunde vara en fiskare eller en tullindrivare. Det kunde vara en lärd man eller det kunde vara en olärd man. Det kunde vara någon som ställde barnsliga frågor eller någon som ställde avancerade frågor. Den här Filippus som vi läste om här, som han kallade. Du vet, han hade ju sovit totalt på religionslektionerna. Han träffade en som heter Natanael som kunde skriften väldigt väl. Och då säger Filippus till Natanael: du Natanael, kom nu, jag har träffat han som skrifterna talar om. Jag har träffat Jesus från Nasaret, Josefs son. Och Natanael säger: du, kan det verkligen komma någonting gott ifrån den här staden Nasaret? Du vet, det var en bortglömd liten håla där borta. Hade Filippus haft lite koll på läget så hade han vetat att profeterna sa att när Messias kommer så kommer han inte komma ifrån Samarien, utan när han kommer så kommer han komma från Judaland. Då hade han vetat att Mika hade sagt att han kommer från Betlehem. Men i och med att han inte visste detta och han ska ta med sig den här mannen Natanael in, så säger han de här orden och han säger till honom: du, kom och följ mig så ska du få se honom, Nazaren. Och Natanael, han är full av fördomar och han säger: kan det verkligen komma någonting gott ifrån den där hålan, den där staden Nasaret? De människorna som predikade evangelium, de människorna som började gå med detta evangelium, du vet, det var människor som ställde väldigt naiva frågor. Du vet, det var människor som inte hade koll på teologin. Det var människor som inte hade riktigt hållit sig vakna och visste vad som gällde. Du vet, det var människor som var fulla av fördomar som Natanael. Det var sådana som inte kunde tro att det var sant. Du vet, det var sådana människor. Men för Jesus, vet du, var det inga problem. För han visste att när den heliga ande kommer så kommer alla att kunna vara med. När den heliga ande kommer, kommer alla att kunna få en chans. Det betyder att vem den är tillsammans med den heliga ande, det är en möjlig väg för honom. Så kära vän, vem du än är, tänk alla och tänk att du själv är viktig. Tänk att dina enkla ord är viktiga. Tänk att det du är, det är viktigt. Tänk att dina enkla ord när du försöker berätta om vem Jesus är, att det är viktigt. Kom ihåg att det är den heliga ande som är det riktigt stora i allas vårt liv. Det är den heliga ande som kan göra någonting i en annan människas liv. Så även om du ställer naiva frågor och du har typ sådana här vad bor du frågor. Eller om du inte riktigt har koll på teologin och inte riktigt exakt vet vad Jona bok är, om det är i början eller i slutet på Bibeln. Om du inte riktigt exakt vet någonting annat. Eller om du är full av fördomar som Natanael. Eller vem du än är. Så ska du veta att de orden du säger till en medmänniska kan hjälpa den människan att komma in i närheten av Jesus. Och det är som att bara en människa kommer in i närheten av Jesus, så kommer han och tar hand om detta. Och här skulle jag kunna berätta om Andreas som ställer sådana idiotiska frågor från början. Han slutar borta i västra Grekland i Akaja. Han binds upp på ett kors, det här Andreas korset. Han fortsätter att berätta evangelium så länge hans lungor bär honom. Det är som att när Jesus tog hand om hans liv, den heliga ande gjorde någonting, så blev det någonting av honom. Natanael, det är den som kallas för Bartimaios i de andra evangelierna av lärjungarna. Han gick till Armenien med evangelium.
Och du varit i Armenien, i Jerevan och se alla fantastiska museer, alla gamla skrifter, deras stolta kristna historia, där de säger att det är det första kristna landet, där den armeniska apostoliska kyrkan räknas och vara den äldsta kyrkan, så ska du veta att den som kom dit med evangelium, det var en Natanael som en gång var smällfull med förutfattade meningar och sa, kan det verkligen komma någonting därifrån? Så kära broder och syster, räkna aldrig ut någon från detta andens verk. Placerar aldrig någon i något hörn där borta och tänker att det går inte. Tänk aldrig att med den personen kan det aldrig bli något. Tänk aldrig de tankarna. Utan vem du än möter, var du än är, så ska du veta att anden kom för alla människor. Anden kom för att röra vid varje människa som vill ha tag på honom. Och anden kan göra någonting. Ta med en människa in på en livsresa så att det kan bli någonting utav dem. Den heliga anden kommer att hjälpa dem, förädla någonting, göra någonting så att man får tag på någonting. Använd dina ord för att hjälpa en människa att komma in i närheten av Jesus. Även om du inte kan förklara allting. Även om inte teologin är 100% på plats i ditt liv. Ta ändå med en medmänniska till en gudstjänst så här. Bara tänk tanken att kan jag bara hjälpa en människa och få in dem i närheten av Jesus. Kan jag bara hjälpa dem och komma in i närheten av anden så kommer allt att lösa sig. Tänk bara att dina enkla ord, det du säger, det du gör med ditt liv, att det har betydelse för en annan människa. Dina enkla beskrivningar. Att bara säga till någon människa, hur har du det? Att bara erbjuda en människa att be tillsammans med dem och tänka alla. Att det här är en människa som anden kan göra någonting för. Det här är en människa som Jesus kan göra någonting för. Det här är en människa som tillhör honom. Det här är en människa som han längtar efter och får tag på. Och därför blir din och min berättelse så viktig att vi alla är med. Du vet, det var sådana människor som berättar om evangeliet. Det var enkla människor. Det var människor som hade fel ifrån början. Det var människor som brottades med en mängd saker. Men med anden är allt möjligt. Det är till och med möjligt för Pelle Hörnmark att få vara predikant och predika evangelium. Ni känner inte mig så där väldigt väl. Jag känner mig själv väldigt väl. Och jag vet att utan Jesus är jag inget. Men jag vet också att med honom är jag allt. Jag vet att utan den helige ande har jag inget att berätta. Men jag vet också att med den heliga ande har jag allt att berätta. Jag vet att jag kan inte förändra någonting i en människas liv. Men jag vet att den heliga ande kan förändra något i en människas liv. Jag vet att mina argument inte kommer att räcka till. Men jag vet att den heliga ande kan göra någonting i en människas liv. Som gör att hon eller han får tag på någonting som blir livsavgörande. Jag vet att en tonåring som skär sig i armarna och inte riktigt hittar framtid och hopp kan få uppleva ett möte med Jesus Kristus och uppleva att den heliga ande skapar meningsfullhet. Jag vet att en 55-åring som har supit bort hela sitt liv plötsligt i ett enda nu kan få tag på någonting som gör att det finns hopp för framtiden. Jag vet att den som har kört sönder hela sin familj och svikit ungarna under 20-30 år kan få tag på någonting som gör att man reser sig upp och kan räta på ryggen och få tag på någonting som gör att man kan ta ansvar för sitt liv och betyda någonting. Alla. Var och en. Alla. Vi lever ju en tid i Sverige som är rätt så... Hugo, är det tråkigt? Ja, då håller jag på någon minut till då. Om det är okej. Eller? Men vi lever i ett land i Sverige som är liksom lite pressat. Kallas ibland för det mest sekulariserade landet i världen. Trots att vi har kyrkor och kapell nästan i princip i varenda stad, i varenda samhälle. Min övertygelse är att din och min röst, att den är viktig. Att vi lever i en tid liksom när vanligt folk behöver få förtroende och bestämma sig för att alla, det är det som är grejen. Att det jag är och det jag har betydelse. Jag brukar berätta om undret vid Marne, första världskriget.
kommer ju tyskarna in över Belgien och Holland och tagit in. Det kommer genom norra Frankrike, börjar närma sig Paris. Och i Paris så är det en halvgalen general Joffre där som lär ha sagt att min flank ger efter, mitten ger vika. Och sen är det som det flippar i huvudet på honom och säger att situationen är utmärkt, jag går till anfall. Och så börjar han trycka tillbaka och börjar dra iväg ut och gå emot tyska armén när de kommer. Och så börjar detta enormt långa skyttegravskrig som tog så och skördade så många människors liv. Men man stoppade framfarten utav tyskarna när de kom. Kommer du till museerna i Paris och går runt och tittar så kommer du se att där finns det bilder och det finns också en replika utav de här taxibilarna som fanns i Paris på den tiden. För det visade sig att när han skulle börja trycka tillbaka så fanns det ingen tröst, det fanns inga förnödenhetslinjer, det fanns inga supportlinjer, utan de bara gick iväg i energi och inspiration och sa att nu gäller det livet, nu måste vi trycka tillbaka. Och man säger att på en gång, inom 24 timmar, så började taxichaufförerna i Paris och fatta att ska vi lyckas med det här, då måste vi vara med. Så börjar man köra ut med förnödenheter ut till fronten. Man börjar ta med sig mat till soldaterna och man tog med sig sårade tillbaka. Och inom 48 timmar berättar man att 400 utav dessa taxibilar i Paris, de kör skytteltrafik mellan fronten och Paris för att kunna leverera mat och kunna ta med sig sårade hem. Och så säger då historiker och forskare så här, att hade det inte varit för taxichaufförerna under första världskriget så hade man aldrig hindrat tyskarnas framfart att inta hela Europa. Det tänker jag på 2015 i Sverige. Att om inte taxichaufförerna kommer igång, om inte förskollärarna lossnar, om inte hemmapapporna kommer loss och hemmamammorna, om inte svetsarna liksom vaknar till liv, fotograferna, musikerna. Om inte vanligt folk fattar att när anden kom så var det alla. Om Guds folk inte förstår liksom att ska vi lyckas med det här landet, ska vi lyckas och förkunna evangelium, då är det alla som behöver vara med. Din röst har betydelse. Det du säger, dina enkla ord, även om du inte har allting på plats. Även om du inte har all kunskap. Även om det börjar med fel fråga. Oavsett vem du är, var du än finns, skulle jag börja vädja till dig att fatta tro till det som hände på pingstdagen, nämligen att alla fick vara med. Alla kunde vara med och göra någonting. Filippus, som fick förtroende att servera maten till änkorna, han gav sig iväg till Samarien. Inte aposteln Filippus, utan han som skötte kökskommittén. Han började berätta om Jesus. Så började väckelsen i Samarien. Vi skulle kunna fortsätta berätta om alla dessa. Vet du? Men det var vanligt folk. Det var sådana som du och jag. Det var människor som sa fel saker. Som berättade liksom kanske på ett fel sätt. Som inte kunde förklara allting. Men de tog med sig det i någon slags tro att den heliga ande kan använda oss och göra någonting. Och nu ska vi gå in i en stund när vi ska be tillsammans. Jag ska be lovsångsteamet komma upp här. Och jag vet inte var du finns i ditt liv. Men du kanske finns här som skulle behöva få tag på någonting av det som Gamla testamentet talar om, den heliga ande. Nämligen en ström av liv som gör att allting förändras. Eller som kanske finns i en situation där det som är fruset skulle behöva smälta. Vad vet jag? Du kanske är ett läge där du känner att det finns någon människa i din närhet, någon träningskompis som du egentligen skulle vilja berätta för. Men det som du aldrig får till det där tillfället. När den helige ande kom så gav den helige ande människokraft att berätta, att bli Jesu vittnen. Att vara med och göra det. Så om du vill ha liksom en liten knuff i ryggen för att berätta för din kompis, för din granne, för dina barnbarn, för mamma, för pappa, så tror jag att när du kommer fram för förbön,
Någon enkelt lägger händerna på dig och ber en bön för dig. Så kan denna ström som har runnit fram genom historien, genom tillvaron hela tiden, som kallas för den heliga ande, kan göra någonting i ditt liv. Du som har ett samtal som väntar med chefen som du är så orolig för. Jag tror att den heliga ande kan hjälpa dig med det. Och du ska veta att anden, den är given åt alla. Det finns ingen här som är utanför det. Alla är involverade. Alla är välkomna. Så vi uppmuntrar oss alla att vara med i detta stora, att låta dessa goda nyheter berättas. Berättas för den som lever utan hopp. Den som inte tror att det finns någon framtid. Den som tror att allting är kört. Den som tycker att man har kört i diket så många gånger. Den som har svikit. Den som har gjort bort sig. Den som har försökt men har trillat igen. Den som behöver ha förlåtelse för sina synder. Den som behöver lafta av en mängd skam och gå härifrån som en fri människa. Så är min enkla tro att denna ström, denna levande ström som går igenom tillvaron, som handlar om Guds heliga ande, att den faktiskt kan göra någonting. Inte bara ett löfte långt där borta att det ska komma. Inte bara en teori som hänger där borta. Utan precis det Hesekiel talar om, att du ska inte längre behöva ha detta på några stentavlor, utan du ska få ett hjärta utav kött och blod. Du ska få någonting där allt detta kan flytta in på insidan i ditt liv. Så vill du ha förbön så kan du få det. Någon lägger sina händer på dig. Du bara står där och tänker, alla, ja det betyder jag. Tänker på dina arbetskamrater, du tänker alla. Ja, det gäller Kalle och Stina. Alla. Alla människor, var och en.